Joakim Lövgren med seger nummer 2 i eftermiddag tillsammans med Nibali. Grattis! Tack så bra. Nu fick han till det. Äntligen. Ja, det var trögt i portgången. Han har lovat mycket innan han började tävla, men sen tycker jag att han har varit sin första och största motståndare hela tiden. Han hittat på nya sätt att förlora och sätter upp problem som vi ska lösa efterhand, så att jag har tappat lite tron på hästen. Tycker han har gjort bort sig för ofta för jag skulle vara optimistisk, men idag visar han väl lite grann av varför vi ändå har en gång i tiden trott på han. Och draget du gjorde där i loppet, det såg ut som du var verkligen tvungen att göra. Ja, jag kände det också. Det var på väg att bli fel lopp för mig, så att jag ville byta position där. Och min häst funkar mycket bättre också när han får sträcka ut lite än att ligga där bakom. Tibos Castro gick felfritt och det blev en tredje plats, men han var väl bra, va? Ja, det tycker jag också. Det blev lite högt tempo. Vi fick aldrig pusta. Jag kom ju med tidigt avancemang och hade väl räknat med lite promenadtempo sen och hämta andan. Men tempot hölls upp i det loppet och det gjorde väl att orken drogs ur. Han hade haft en liten tävlingspust inför detta, så att jag tyckte hästen gjorde det jättebra ändå som krigat till tredje pris. Global Best Lover har du kvar idag. Hur går det från spår 8, tror du? Ja, lite synd på läget. Jag tyckte han var bra sist på Åby i skymundan och sen så har vi ändrat på han lite grann till idag också. Så jag var lite sugen när jag anmälde honom att det här skulle kunna vara en joker idag. Från spår 8 har vi lärt oss att man ska ha mycket tur, så vi får se efter första sväng. Men 2 segrar i alla fall så här långt, grattis. Det är bra, tack så. Och det är nu Nibali som vinner eftermiddagens 7:e race för Joakim Lövgren.